politikerna av idag måste ta sig ut där människorna befinner sig. Och vi har kommit ganska långt. Vi har rört oss väldigt långt från 2003-2004, åren innan dess, när sociala medier började utvecklas. Men många av riksdagspartierna och de politiska partierna, de står fortfarande och stampar. Och därför så tror jag att den här boken är väldigt viktig. Här kan man få mycket tips, mycket idéer, mycket handfast rådgivning hur man ska göra. Men så känns det bara dels självklart att naturligtvis hjälpa till, och dels jätteroligt att få föra ut min syn på sociala medier. Det är självklart att det viktigaste med sociala medier är att vi får igång ett rejält samtal på nätet. Och inför valet 2010 så hoppas jag att fler politiker kommer att välja att engagera sig på nätet. På nätet, och jag känner att det är otroligt många människor som behöver aktiveras. Alltså, det finns ett engagemang med politikerna och visar inte om det. Och det kan störa mig otroligt mycket. Och därför jag själv är allergisk mot många av de metoder som partierna traditionellt använder för att kommunicera, som torgmöten, valstugor och flygplatsutdelning. Jag tycker det är viktigt att det finns böcker och inspiration för politiker att nå ut på andra sätt. Och det här är ett av de verktyg som fler politiker borde lära sig att göra bra. Dels är det egentligen en starkt förtroende rollen att man är man vald så är man... Har man ett förtroende, och för att vinna förtroende måste man ha en dialog och kontakt med väljarna. Jag tror att sociala medier är viktigt. Den första boken som har samlats, all kunskap på ett ställe. För visst är nätet fantastiskt, du kan hitta allting där. Men du kan också behöva få det på ett ställe, du vet själv hur man letar, man hittar en länk och så plötsligt vet man inte var man är någonstans. Får man inte ihop det där. Och därför, då kan det ibland vara bra med en bok. Jag tycker dessutom så är ju alla som har skrivit i den här boken, det är ju högst kompetenta personer. Jag är med och pratar lite om framtiden för sociala medier och i det politiska arbetet. Och jag har mina egna idéer om vad det handlar om, så ta gärna rätt.